Yes. Bra. Kan jag segla? Jag kollar hur du spelar, fan. Skulle lagt dig. Hur känns det med sådana jävla skitkort? Och så går du hela vägen till jävla sängen, fan. Vad håller du på med? Du sa ju det med runka, vad fan då? Runka till sexsnack. Tänk rätt nästa gång, okej? Okay? Hallå? Hej, har det gått bra? Ja, visst, det har gått jättebra. Ah, bra, verkligen jätteschysst av dig. Jag har inte varit ute så här på flera år, alltså. Man får smak på det, va? Ja, det är ju faktiskt kul. Ja, det är ju det. Sen träffar vi Annas för detta på ett ställe också, så att jaha. Hon följer med honom hem, så vi får väl se om hon kommer hem. Ja, ja. Kanske. Nej, jag ska ta och dra mig hem inte. Men vill du inte ha ett glas vin då? Jag tänkte ta det i alla fall. Nej, jag måste dra mig hem. Nej, men inte fina i kanten, men... Det var det du sa. Ja, men jag menar inte så där som det du säger, men kanske lite torra, lite stela så där. Så du kommit där i din kostym. Nej, för det där är lite liksom intressant, för jag menar... Vi har ju alltid tyckt, eller jag, alltid tyckt att du var lite... Vadå, vad ska du hitta på nu då? Nej, men att du var lite bitchy, liksom. Aha, bitchy, okej. Okay. Kanske är en sak som jag har tänkt om dig också, och det är att du är en riktig mansgris. En torr, humorlös mansgris som är lite fin i kanten. Men jag är ju en bitch ju. Ja, men det tar jag tillbaka. Mm. Vill du ha mer vatten? Ja, gärna. Men rätt snart började flytet komma. Det var som ett schysst fett ackord ungefär. Räkningen, signalerna, korten, allt stämde. Så medan jag tog min rök och hon redo att jucka mig så kom det in två brudar till er. Har du fått arvet ännu efter mormor? Eller hur var det? Ja, just det. Nej, snart så. När är begravning? Va? När är det begravningen? Nästa söndag, hur så? Mm. Hur är det med gamla mormor och sådana? Får man komma dit eller? Ja? Får alla det? Ja, men det är fan självklart. Du vet, mamma, pappa, syskon, mormor. Det är fan rättighet ju. Hon var från Danmark, så begravningen är i Danmark. Får du inte åka dit då? Till Danmark? Mm. Så, nu kör vi. Okej. Okay. Jag var redo att spela bort det där arvet nu. Mer än redo. Det var som OS i poker och vi var fan bloddopade, höghöjdstränade och onåbara. Kolla äcklet. Är det fast att man suger av den där jäveln i hans ström? نگفتم بهتون بابا چون اطمینانی نیست چی کار داری میکنی شما آخه میفهمی چی کار داری میکنی چی؟ هر جور شد روش بگیری بیا نو بگیر بود نیتا کنرک هندر شما لیوسه پا گرن کنکو ده سیر رو لیتی هارند لیس که تا اپتیم این Svämmar ju över av knark, vet du. Rena Alexandra. Ja, det var före din tid. En nattklubb i Stockholm där han är AIDS-offer brukar gå. Där börjar hela den här knarkvården. Var på någon mansbarn på den tiden. Gjorde mitt tillslag på den här klubben. Jävligt lyckat tillslag, ska jag säga. Du vet, blöd plan. Det är för att det har regnat. Åh fan, tror du det? Vad skoja. Jo, alltså det var en grej jag behöver. Jaha. Pang, pang. Jag märker pang, pang. Nej, nej, nej. Men vill du ha? Nej, det är en annan grej. Alltså. Vad är det för grej? Vad är det Närke har? Han har en jävla liten ball. Så jävla liten. Nej, men allvarligt, vad är han? Vad är det du behöver? Behöver du ringa? Okej, grabbar, då var det dags. Kom igen nu. Nej, fan, skit i det. Kom igen nu. Inte söla. Janko, kom hit nu. Så. Det är dags nu.
Du, jag behöver ringa. Vi tar det på tvätteriet. Om telefonerna kunde komma in till Närke på tvätteriet, då måste det ju finnas en dörr som någon låste upp och öppnade. Hade vi en riktig tur var det någon av tvättchaufförerna som tog in grejerna. Är ledet här? Mixar det bara. Någon som ska ha lite? Filmjölk? Ja. Vill du testa lite? Vad sa du? Det är okej. Ta det cool. Ja. Fan, kom in 200 000 igår på kontot efter mormor. Hur jävla kul kan man ha för de pengarna när man sitter här inne? Här är spela. Då kör vi. Uträkningen, vad säger du? Är du säker på det? Det är vad jag tror fan. Jag måste få varna från föraren. Han tar emot honom och går in därifrån. Jag tycker vi kör nu. Vi skulle spela redan samma eftermiddag. Mohammad var upphetsad som en torrlagd alkis som fått nycklarna till barskåpet. Det var jag, Mohammad, Petter och Ismet. Milos uppgift verkade vara att bevaka mig fram till matchstart. Vad Mohammad gjorde upp med Lars hade jag ännu inte en aning om. Och det gjorde mig knappast lugnare. Mohammad måste helt enkelt haft riktiga traumaupplevelser av kortfusk. Förmodligen redan som spädbarn. Kolla till tomt. Men onda aningar är oftast bara nerver. Skulle de knäcka vår grej så måste de ju ha sett oss göra upp det hela. Du nojar och ser massa skit som du skulle tyckt var helt normala ifall trycket var mindre. Slappna av nu. Okej, smält sista chansen nu. Okej. Var ligger spadress? Han kanske är tät, farlig och mäktig. Ett riktigt jättetroll. Fel igen, här låg den. Men vi är längre upp på näringskedjan för vi är smarta. Fan geniala. Vissa hoffa och Petter. Trick, inga problem. Okej, grabbar, tjena Hoffa. Kolla jävligt noga. Okej, grabbar, här har ni tre högar. Här har ni spade knäckt. Ruter åtta. Spade fyra. Nu ska ni ta reda på var spade knäckt ligger, grabbar. Men det är okej. Vi kan samarbeta. Två hjärnor är alltid bättre än en. Jag kunde inte få rätt själv. Okej. Spara fyra. Ja, då är det den. Okej, nu ska vi se om du har rätt. Oj, ruter åtta. Jävlar. Vad kan det vara nu då? Sista chansen? Vad fan, då är den där ju. Oj, ruter åtta igen. Wow, Howdy gjorde det igen. Den här leken ska jag kolla. Ja, det är bara kolla. Får jag prova en gång till då? Varsågod, kolla. Så, räcker det. Okej. Som ni alla vet, spelar Hoffa och jag High Stakes. Nu skriver vi vårt tak. Femtio. Några fel på kortet? De är okej. De är okej. Ja. Ooh, Big Daddy spelar nu. Så då? Okej. Okay. Tackar. Sitter alla bra? Tack så mycket. Mm. Alla sitter bra. Mm. Okej. Okay. Då kör vi. Och fan. Det är högt i tak idag. Vi fattade inte hur pass blåst där vi redan var. Det gick alldeles för bra för att ens tänka sådana tankar. Men nu kan jag inte annat än erkänna. Vi var nollor. Vi var omåkta, varvade, uppsnurrade. Det vi kände till om pokerbluffar var sånt vi lärt oss på långrösterna i plugget. Sånt som finns att läsa på varenda webbsite om man söker på pokerscan. För Mohammed var vi en munsbit. Vi hade lika gärna kunnat prata högt med varann. Till råga på allt så spelade han själv såklart schysst. Egentligen man har rent. Vad får vi ett till? Vi gör med fem. Aj, aj, aj. Fem.
säger de tre till då? Det synar. Shit, det är tungt. Okay. Fy fan. Grattis, Hoffa. Grattis. Facciamo cubo si mi coni. Vi vill ha nu i ditt kontotrag. Med pengarna efter, mormor. Så jag ser att du inte har skojat om det där med pengarna, va? Jag hade inte en aning att jag just gjort något av det värsta man kan göra i den här världen. Så sätter jag över slantarna till dig. Vad Mohammed hade gjort var att han lät mig ta hem spelet. Vinna så mycket som möjligt. För kommer det sen fram att jag har fuskat, ja, då finns det en oskriven regel som säger att det jag har vunnit måste jag istället betala till de övriga. Annars... Jag kan fatta om det här verkar konstigt, men det är en bra grej. Jag vill att du kontaktar brorsan idag, Tommy. Ja. Och så vill jag... Lyssna nu. Har du papper och penna? Ja, vänta. Ja, nu är det. Okej? Okej. Jag skulle behöva ett kort lån bara. Se åt Tommy att sätta in 200 000 på mitt personkonto idag. 200 000 kronor. Lyssna nu. Man får tillbaka pengar. 200 000? Vänta nu. Vill du att jag ska ringa till honom och be han ge dig 200 000? Varför ringer du inte själv då? Jag menar, du får ringa din egen bror. Jag har inte honom på listan, okej? Okay? Då måste jag ansöka om det numret. Det tar en jävla tid. Gör det här för mig nu. Säg åt han att det är jävligt viktigt. Han får igen pengarna inom två dagar. Är det något han fan inte kan motstå så är det att hjälpa folk med pengar. Lyssna nu, du tecknar mitt konto. Så övermorgon kan du föra över pengarna till honom igen. Fattar du? De ska bara skylta där. Jaha, ja. Vad är det här för något så fan? Fråga inte en massa nu. Gör bara det här, okej? Okay? Och sen senare i veckan kommer det komma in typ 50 000 på kontot. Då vill jag att du tar ut de pengarna. Och så lägger du dem. Ja, men vänta här nu, vänta. 50 000 kronor i slutet av veckan. Lägg dem i ett kuvert, skicka... Ja, men jag vill veta vad det här är för någonting innan jag kan lova något. Och igår så ringde du någon här och frågade om din gamla mormor helt plötsligt. Vem ringde? Vadå? Jag vet inte, det var någon från fängelset som ringde och frågade om din Mohammed vill prata med mig. Vad är det? Så ser det ut på mitt konto. Kan jag glömma allt? Ja. Men hinner du nu? Jag tror jag vet inte. Max, skynda dig och kom in nu. Men du, vad heter det? När kan du flytta in igen då? Ja, nu har hon äntligen städat ur så att jag kanske sover där i natt. Okej. Max, vill du inte träffa pappa eller vad är det? Är det bara du och jag som ska åka? Ja, det är det. Om vi hinner med tåget så. Lina är sjuk så att hon stannar hemma med honom och lillan. Måste vi åka tåg? Ja, om vi hinner. Så jag inte åt dig inte sticka iväg någonstans, sa jag inte det va? Och ändå så bara försvinner du så där. Jag orkar inte åka tåg och gå hela den här vägen. Ja, men Max, lägg av nu. Vi ska träffa pappa, okej? Okay? Jag orkar inte i alla fall. Vi kan ta bil. Vad sa du? Vi kan åka bil. Ja, men bilen är trasig och du vet det, gubben. Nu är det kört. Kolla när du strular till det här så vi missar alltihop. Vad glad pappa ska bli, va? Jag kan inte träffa pappa. Ja, men jag har ju sagt att vi har missat tåget nu. Mamma, vi måste ju åka. Mamma. Ja, jag måste få tänka, okej? Okay? Vadå? Tror du att jag är en jävla mosla? Tror du det? Nej. Bra. Den där jävla kronan som vi är skyldiga dig ska du betala till oss istället. Har du förstått? Ja. Alltihop. Det är lindligt. Det är kompispriser. Jag fattar. Jag har sett den här. Ha? Men titta då för helvete. Ja.
Det finns minst en snubbe med den likadan på vilket ställe du än kommer till. Fattar du? Ja. Fattar, okej. Okay. Här är mitt konto om en vecka. Mm. Ja, tack. Det är verkligen jättesnällt alltså. Vi hade ju tänkt att pendeln, jag och Max, men... Ja, nej, den är trasig. Ja, igen. Okej, okay, tack. Han kör oss. Ja, vad schysst. Ja, också. Så du får som du vill nu, Max. Men du lyssnar på mig. Du ska inte säga till pappa att det är Patrik som kör oss. Förstår du? Varför inte? Det är för att jag säger det. Okej. Okay. Är vi vänner nu då? Mm. Kom, Lina. Jag ska visa en sak. Vadå? Fattar att han är rätt intresserad av dig, va? Vadå? Har du inte märkt det? Ja, han har varit rätt bra att ha, kanske. Ja, det vill jag nog att du ska tycka också. Alltså, det är absolut inget sånt. Jag tror han vet det också. Så får han vara intresserad om han vill skita. Det gör det inte. Det gör jag ju. Jag fixar stolarna. Jag lovar, okej? Okay? Okej, okay, det blir bra. Vända dig, spion. Tja, grabbar. Ser du? Och det var då jag kom på hur man kunde komma härifrån. Hur man kunde slippa och bli inräknad på tvätteriet. Om det var som Stefan en gång sa att Mohammed betalade av Lars, så hade jag det som en ask. Ni hade 3 barn, eller? Hur många har du? 2. Riktiga busar. Han var skumplit. Hans gard var ett såll. Hans liv var på randen till helvetet, så vitt jag kunde fatta. Allt man behövde göra var att putta honom lite närmare kanten, och han skulle definitivt förvandlas till slime. Ta en lupp med henne, Max. Vi leker. Hjälp, mamma. Hjälp. Aj, Max. Det gjorde ju ont det där. Kom en bebisvampyr också. Hon tog mitt hjärta. Du ville ringa privat, hörde jag. Ja, just det. Jag behöver grejerna imorgon. Hela paketet eller bara kontantkortet? Ja, det är hela paketet. Laddare och telefon, kort. Imorgon. Får du pengarna med dig då? Okej, vad handlar det om? Jag måste ha andra grejerna imorgon. Vi ser vad jag kan göra. De kommer att släcka oss, det är ingen snack. En vecka. Det är klart att du gått på en stor fet grej, va? Du har gjort det. Jag har inte sagt ett skit, inte ett skit. Men han tar ett jävla skott på att du fuskat och du lägger ur dig. Då är det bevisat. Det var fan. Jag skulle sagt till dig att om vi vinner stort så får du vara beredd på såna grejer. Ja, fan, Peter, titta på dig själv! Titta på dig själv! Alltså, jag gav mig en glidning av förlusten och så... Snälla Petter, vakna. Om en vecka är vi döda. Nej. Tro mig, tro mig. Vi ber att få bli förflyttade, fattar du? Fattar du? Jag tror inte ens de gillar att göra det, vet du. Man måste. Du och jag är ett jävla skitjobb som man måste göra, annars förlorar de hela sin jävla trovärdighet. Och nu langar upp 50 000 förstås. Vänta, ta det lugnt nu. Jag vet hur vi ska komma härifrån. Tack för skjutsen då. Kolla, jag får den på krita. Den kommer imorgon. Någon kommer att öppna den dörren till Askain i stöd för att ge bögen en Nokia-kartong. Och vem släpper in oss i förhållet, menar du? Okej. Okay. Nu är 5:00 besök. Han. Tjena, grabbar. Jag vill att du kommer till mig efter låsning. En grej som inte går att ta så här så. Besök betyder sabbat. Eld upphör. Det var en grej man aldrig någonsin fick tjafsa med. Innan man träffar familjen så ville man känna sig kanske inte som något helgon, men bara som en aning lite bättre människa än igår. Thank you.
precis så sur ut. Tycker du inte det är cool? Ta ett tag och vänja sig. Vad tycker du då, Maxen? Jättecool. Ja. Jag vet inte för ni vet vad en torped är. Det var någon gång i förra veckan de skulle märka en ny kille som de hade hört vad ljud det var. Min farmor dog i Auschwitz, så jag skyddade honom och nu kom straffet, skulle man kunna säga. Men jag vet att han tänker slå ihjäl mig. Jag är dömd till döden för skyddande av fienden. Den som utför det får 20 000 spänn av det som vi kallar för organisationen. Jag är så liten. Jag är så rädd. Jag vill inte dö. Jag vet inte. Det här kanske låter konstigt. Jag vet inte, men jag tror... Eller jag vet att jag kommer att återvända till er därifrån. Och jag har bara en önskan innan jag lämnar den här kroppen. Och ni är de enda jag har. Jag skulle vilja... Jag skulle vilja älska mig bägge två innan jag avrättas. Jag vet ju inte hur ni ser på sex eller vad ni har för jävla grejer emot, om ni har det. Jag lämnar snart mitt kött och jag har aldrig fått någon kärlek här i livet, så att... Förlåt. Det var inte så farligt. Han hade med sig det där Gameboy-spelet hem från skolan. Du, alla ser det som att han lånade det bara, okej? Okay? Jag tog det för att jag inte hade ett sånt. Ja, man får inte ta saker, Max. Man får inte. Fattar du det? Du har gjort det. Ja, jag sitter ju här i fängelse för det. Du ser ju det. Jag vill också sitta i fängelset. Nej, Max, det vill du inte. Jo. Nej, det vill du inte. Jo, med dig. Du kanske kommer härifrån lite tidigare. Kanske rätt mycket tidigare. När då? Vadå, har det hänt något? Ah, nej, inte direkt. Vad menar du då? Glöm det. När? Pappa skojar lite bara. Det var inte så jävla kul kanske. Nej, sorry. 5 minuter då. Vad fint att se dig. Detsamma. Du, pappa och mamma ska bra. Okej. Ja, bra. Gubben, så går vi till bilen. Bilen, vadå? Funkar den nu? Va? Funkar bilen igen? Det är Patricks bil. Patrik? Nej, Patricks bil. Patrik skjutsade inte oss. Han skjutsade hit oss bara. Vi skulle aldrig hunnit annars, så det var jag som ringde till honom. Vad fan gör du, Hoffa? Men lägg av, herregud! Det är sant, Hoffa. Lägg av nu! Du... Vi lekte bara, okej? Okay? Vi lekte vampyrer faktiskt. Lekte vampyrer. Hoffa. Mamma sagt åt dig att säga sådär. Men lägg av nu! Är det mamma som har sagt åt dig att sluta säga sådär? Sluta då, Hoffa! Har hon sagt åt dig att säga sådär? Ja, jag sa till honom att han skulle säga som det var, om du undrade. Att han skulle säga sanningen. Fy fan, vad då? Men vad fan tror du att det är då? Kom igen nu, Hoffa. Säg vad du tror att det är. Säg. Men det är för fan helt jävla uppenbart vad det är för något. Patrik, eller? Varför sminkar du det där sugmärket? Varför sitter han i bilen och väntar? Gör inte så här nu. Du, snälla, jag... Fan, vad håller du på med? Du, gör inte så här nu. Dra. Men gå nu, för fan!
Dra! Gå nu! Hej då. Hej då. Hände det någonting idag eller? Nej. Pappa blev arg för jag gjorde sådana där blodmärken på mamma. Nej, men så var det inte, Max. Hur var det då? Såg han det och så blev han arg på dig? Men vi pratar inte mer om det nu, Max, okej? Okay? Okej. Fiskarna då, Maxen? De har fått barn. Barn, är det så? Hej. Hej. Assor. Vad kul. Tack för kusserna. Hur är du med? Det är bra, hon håller på att öva kullerbyttar. Du, jag tänkte packa ihop lite grejer och så sover jag i stallet. Okej. Okay. Men vad fan, plocka ihop så mycket grejer du kan nu så kan jag köra in dig och grejerna. Är du säker? Absolut. Fan vad schysst, men då bjuder jag dig på en öl sen. Visst. Är det så här kvinnor väljer om karriär? Hear your wife's secret confession. Every night, well, 3-4 nights a week when you think I'm ready to take this. Slå ner. Först och främst. Vad är det du vill ha av mig? Om vi börjar där så kan vi se om... Jag vet att du tar pengar av Mohammad. En polare till mig har en syra som jobbar på tv. På någon sån här striptease eller något. Det enda jag behöver göra är att ge dem en liten ledtråd så kommer de gå igång som jävla åkersorka på den där banken som har gjort från den anstalten. De är mäktiga journalister, vet du. Kohandlar med polismyndigheten och allting. En sån här grej är guld värd för deras karriärer. Så vill de ha information så kommer de att få det, så enkelt är det. Aldrig. Fan, Lasse, du kommer sitta på kåken du med. Vad är det du tror att du vet egentligen? Tror du inte vi anställda här har såna virrpannor som du efter oss hela dagarna försöker sätta dit oss för det ena eller andra, va? Jag tror att det är så här. Jag tror att jag och alla andra i det här landet snart kommer få veta mycket, mycket mer om dig, din familj, dina barn, din sjuka fru, mutorna, vad fan du har gjort av pengarna. Det ska ju vara lite såpa över allting nu för tiden, är det inte så? Plötsligt vill alla berätta, vet du. Mohammad får komma på tv. Du har ju ingenting att komma med. De kan gärna kolla mina bankkonton, det gör ingenting. Jag har det där kontonumret ni använder. Mohammad gick på dass, lämnade boken i kortrummet. Det är frugans konto, eller? Och jag kan sätta igång allt det här. Det är rätt häftigt. Det är demokrati, det är det, ta mig fan. Om jag inte vill det då? Om jag... Okej, du säger det du. Vänta lite, jag måste tänka. Jag behöver inte, för jag har redan tänkt, vet du. Imorgon på tvätteriet så vill jag att du inte räknar in mig och Petter. Okej? Så vill jag att du ställer upp dörren till städförrådet. Om någon av plitarna eller någon annan skulle fråga vart fan vi är så vill jag att du säger att Petter är psykologen. Och jag är hos syster. Inte räkna in oss. Ställa upp dörren till städförrådet. Ta ansvar för att ingen jävel saknar oss. Men om ni inte inräknar det, hur fan ska ni kunna vara syster då? Du får väl hitta på något. Vad ska ni göra där? Affärer. Ingenting som du kommer få någon skit för i alla fall, det lovar jag. Vill du vara i fri en halvtimme efter uträkning? Vi sköter det snyggt och du sköter det snyggt, så det är bra så. Du vet att jag kommer hämta dig sen, va? Det vet du, så att inte... Visst.
Visst, ge oss en halvtimme bara. Och en sak till. Ordna så att inte Närke kommer dit, okej? Okay? Ja, ja. Annars släpper jag den här skiten över dig. Jag löser det. Bra, Lasse. Det kunde lika gärna varit hans brorsas konto eller någon kompis. Men vissa snubbar läser man med magen. Ett litet lätt illamående och man vet att man träffar skrevet. Det skulle rassla på Mohammads konto. Två dagar till straffet, vad det nu kunde bestå av. Ja, vad det är, det kan jag inte avgöra. Narkotika. Var hittade du den så? En Nutrilett-kartong. En kartong Nutrilett? Bantningsmedel, ja. Lennart, Jalowski. Specialare till er. Vad fan är det nu? Ni ser luftprången under maskinerna här. Ja. Torka av. Mohammad Aladir på A. Ingen mer. Bra. Ja, dammsugan svit för helvete. Nu! Så tog jag iväg nyss. Här, du ser Lena Fjernowski. Så de kommer nog att kalla till avdelningen sen. Men du får hålla det här. För att... Ja, jag menar om de kallar tillbaka hit. Ja, det är lugnt. Okej. Okay. Jabbar, kan du komma med här med grejerna? Med nu. Ställ in grejerna här bara så. Nu är det grejer på gång. Jag gjorde ett stort narkotika på Slavnus. Mohammad, kom med. Var är han Lennart då? Ingen aning. Har han inte varit här? Han skulle städa eller något. Han har städa. Han är hos syster. För jag jobbar på lite nu kanske istället för större snackar. Det är väl jag som städar eller? Nej, inte idag ser du. Idag är det annorlunda. Idag ska du härifrån med alla andra. Fattar du? Du, jag gör det varje dag. Det blir slut på det. Käfta nu och fatta vad jag säger. Du ska ut med de andra. Ett tjafs till och du inte önskar det. Tjena! Tjena, Sören. Jag ställde en kasse brännvin i min bil. Fan, pengarna ligger i skogen. Får jag väl ta tillbaka skosakerna? Men jag kan inte bara dra iväg här nu. Sluta strax. Det är lugnt. Det löser sig.
Kom och bara så. Inte visste jag att du brukar hålla till här. På dig är det så att din cell ska genomsökas en gång i veckan. Det är någonting som du har gått med på, eller så var det bunkerintegrering. Kanske du minns, va? Ja. Du har ju det här bevisningen inte skett. De beslag som vi har gjort i din cell, det är ingenting man samlar på sig på en vecka, Mohammed. Jag vet ingenting. Är det mitt fängelse det här, eller? Det kan man ju fråga sig när rutinerna brister på det här. Du har att se fram emot. Det är säkerhetsavdelningen där. Låser man inte bara in det, så plockar man vingarna av det också. Titta här. Titta. Din cell har varit genomsökt varenda måndag. Du är undertecknat och klar. Av Lars Bäcklund. Kingling. De har inte kommit, va? Lennart Janowski. Du har tänkt... Vad är anledningen, undrar jag? Anledningen till? Att jag inte får städa idag. Men det har jag redan sagt. Vad sa jag om att börja tjafsa om det här nu? Jag vill ha en förklaring. Förklaringen är att jag säger så. Okej? Fattar du det? Hä? Du, din efterblivna jävla idiotjävel! Gå härifrån. Ja, så här har vi det. Jaha. Jaha. Lars Bäcklund. Ja, just det. Vill du vara så vänlig att följa med mig ett tag? Varför det? Ja, det är bara en liten grej, så det är ingen fara. Kan du ta uträkningen sen, eller? Ja. Men du, kan man inte ta det här efter uträkningen, den här grejen? Nix. Följ med nu. Han ska inte stöna här efter idag. Är det uppfattat? Visst. Mina nycklar till städförrådet, tack. Beslut på det sen förra året. Alltså? Ja, du kan ju ringa vaktchefen och höra. Kolla här då. Tejp. Mejselhammare. Okej. Hur länge har jag varit här, tror du? Jag vet inte. Sören! Sören! Är det här kortet du? Kom igen nu, fan. Är det här kortet du? Hörde du vad han sa? Ha? Är det kortet ut? Ha? Okej, nycklarna. Nycklarna, för fan. Nycklarna? Hörde du vad han säger? Sitter de i, eller? Okej, då kör vi. Men vad fan? Okej, ta det lugnt. Lugn. Okej. Tjena. En av skulden har från Ara såg den här morsan. Varför står det? De kallar till avdelningen. Ja, det är han Lars som... Men kallar till avdelningen från vadå? Terapi och sjuksyster, tror jag. Syrran är inte här, eller? Vill du med, eller? Går det mer än 10 minuter så kommer han in hit, vakten. Bilen kör inte förrän alla är uträknade, fattar ni? Jag kan ju bara skrika om jag vill. Okej.
Du skulle göra oss en jävligt stor tjänst om du höll käften och hjälpte oss nu. Okej? Okay. Jag skulle aldrig glömma det. Aldrig, fattar du? Aldrig. Ni skulle gjort det ni med. Vissa saker gör man bara. Det sker inga stora överläggningar i hjärnan direkt. Värre än så här blir det inte, är det enda man tänker. Sen försöker man göra det bra förstås. Så bra man kan. Om du gör det bra för mig. Så att det snart ska vara över. Ska det nog bli bra för dig också, ska du se. Men kan du lita på. Jag lovar dig. Om inte du håller det här ska jag personligen se till att du släcks. Och jag betalar bra. Fattar du? Lycka till, pojkar. Du, ska lastbilen stå där? Sluta tjafsa och säg som det är nu. Ja? Ja, det var bara en grej jag skulle vilja höra med Larsson. Ja, det får vänta. Fan, vilken tid han tog på sig. Om du begär en försvarare så kanske du förstår vilka signaler det ger oss. Ja, men du kan väl för fan visa lite ryggraden. Spotta ur det vad du har sysslat med. Av omtanke om oss och inte annat. Okej, ner. Tjena. Kan du öppna den här bak? Ja, ja, visst. Vad fan händer? Är det okej, okay, eller? Ja, det är okej. Okay. Okej. Okay. Har du koden? Ja, visst. Be att få ett nytt kort. Okej, okay, tack. Du? Från Hasse. Okej, okay, tack. Hälsa. Ja, okej. Okay. Sagt mitt. Nej, men vad fan? Ja, ursäkta. Men det ser ut som vi har två fångar på A som saknas. Fan.
Hej då. Om en halvtimme så var det värt det. Det var absolut värt besvär. Jag kollar hur du spelar, fan. Skulle lagt dig. Det är ju känsligt med sådana jävla skitkort. Och så går du hela vägen till jävla sängen, fan. Vad håller du på med? Du sa ju det med runka, vad fan då? Runka inte sexlök. Tänk rätt nästa gång, okej? Okay. Hallå? Det går bra. Ja, visst. Det har gått jättebra. Ah, bra. Verkligen jätteschysst av dig. Jag har inte varit ute så här på flera år, alltså. Man får smak på det, va? Ja, det är ju faktiskt kul. Ja, det är ju det. Sen träffar vi Annas för detta på ett ställe också, så att hon följer med honom hem, så vi får väl se om hon kommer hem. Ja. Kanske. Nej, jag ska ta och dra mig hem. Inte. Men vill du inte ha ett glas vin då? Jag tänkte ta det i alla fall. Nej, jag måste dra mig hem. Nej, men inte fina i kanten, men... Det var det du sa. Ja, men jag menar inte sådär som det du säger, men kanske lite torra, lite stela sådär. Så du kommit där i din kostym. Ja, för det är lite liksom intressant, för jag menar... Vi har alltid tyckt, eller jag, alltid tyckt att du var lite... Vadå, vad ska du hitta på nu då? Nej, men att du var lite bitchy liksom. Uh-huh. Bitchy, okej. Okay. Kanske är en sak som jag har tänkt om dig också, och det är att du är en riktig mansgris. En torr, humorlös mansgris som är lite fin i kanten. Tjena. Men jag är ju en bitch ju. Ja, men det tar jag tillbaka. Mm. Vill du ha mer vatten? Ja, gärna. Men rätt snart började flytet komma. Det var som ett schysst fett ackord ungefär. Räkningen, signalerna, korten, allt stämde. Så medan jag tog min rök och hon redde och juckade mig, så kom det in två brudar till er. Har du fått arvet ännu efter mormor? Eller hur var det? Ja, just det. Nej, snart så. När är begravning? Va? När är det begravningen? Nästa söndag, hur så? Mm. Hur är det med gamla mormor och sånt? Får man komma dit eller? Ja? Får alla det? Ja, men det är fan självklart. Du vet, mamma, pappa, syskon, mormor. Det är fan rättighet i. Hon var från Danmark, så begravningen är i Danmark. Får du inte åka dit då? Till Danmark? Mm.
Så. Nu kör vi. Okej. Okay. Jag var redo att spela bort det där arvet nu. Mer än redo. Det var som OS i poker och vi var fan bloddopade, höghöjdstränade och onåbara. Kolla äcklet. Är det för att man suger av den där jäveln hans drömmar? نگفتم بهتون بابا جون اطمینانی نیست چی کار داری میکنی شما آخه میفهمی چی کار داری میکنی چی؟ هر جور شد روش بگیر Borde ni inte ha knarkhundar som går lösa på gården? Kanske det. Säger du lite i Harald eller ska jag ta upp det med en? Svämmar ju över av knark, vet du. Rena Alexandra. Ja, det var före din tid. En nattklubb i Stockholm där han det här AIDS-offret brukar gå. Där börjar hela den här knarkvågen. Var på någon manspån på den tiden. Gjorde vi ett tillslag på den här klubben. Jävligt lyckat tillslag, ska jag säga. Du vet, blöd plan. Det är för att det har regnat. Åh fan, tror du det? Vad skoja. Jo, alltså det var en grej jag behöver. Pang, pang. Jag märker pang, pang, eller? Nej, nej, nej. Men vill du ha? Nej, det är en annan grej, alltså. Vad är det för grej? Vad är det Närke har? Han har en jävla liten ball. Så jävla liten. Nej, men allvarligt, vad är han? Vad är det du behöver? Behöver du ringa? Okej, grabbar, då var det dags. Kom igen nu. Nej, fan, skit i det. Kom igen nu. Inte söla. Janko, kom hit. Tack. Du? Jag behöver ringa. Vi tar dig på tvätteriet. Om telefonerna kunde komma in till Närke på tvätteriet, då måste det ju finnas en dörr som någon låste upp och öppnade. Hade vi en riktig tur var det någon av tvättchaufförerna som tog in grejerna. Ja, exakt. Ja, de har sett lite upp. Är ledigt här? Mixar det bara. Ta på en chimisch och kolla chimisch. Jag har inte sett det. Jag har inte sett det. Någon som ska ha lite? Filmjölk? Ja. Milo, testa lite. Vad sa du? Det är okej. Ta det cool. Ha? Fan, kom in 200 000 igår på kontot efter mormor. Hur jävla kul kan man ha för de pengarna när man sitter här inne? Här vi spela. Då kör vi. Uträkningen, vad säger du? Är du säker på det? Det är vad jag tror fan. Jag måste få varna från föraren. Han tar emot honom och går in därifrån. Jag tycker vi kör nu. Vi skulle spela redan samma eftermiddag. Mohammad var upphetsad som en torrlagd alkis som fått nycklarna till barskåpet. Det var jag, Mohammad, Petter och Ismet. Milos uppgift verkade vara att bevaka mig fram till matchstart. Vad Mohammad gjorde upp med Lars hade jag ännu inte en aning om. Och det gjorde mig knappast lugnare. Mohammad måste helt enkelt haft riktiga traumaupplevelser av kortfors. Förmodligen redan som spädbarn. Kolla till tomt. Men onda aningar är oftast bara nerver. Skulle de knäcka vår grej så måste de ju ha sett oss göra upp det hela. Du nojar och ser massa skit som du skulle tyckt var helt normala ifall trycket var mindre. Slappna av. Okej, smält sista chansen nu. Okej. Måliger spadres. Han kanske är tät, farlig och mäktig. Ett riktigt jättetroll. Fel igen, här låg den. Aha, det var det. Men vi är längre upp på näringskedjan för vi är smarta. Fan geniala. Vi så hoffa och täcker. Men det är inte tryck, va? Inga problem. Okej, grabbar, tjena hoffa. Kolla, kolla jävligt noga. Okej, grabbar. Här har ni tre högar. Här har ni spara knäckt. Ruter åtta.
Spade 4. Nu ska ni ta reda på var spadeknäckt ligger, grabbar. Men det är okej. Vi kan samarbeta. Två hjärnor är alltid bättre än en. Ja, jag kunde inte få rätt själv. Okej. Spade 4. Ja, då är det den. Okej, okay, ska vi se om du har rätt. Oj, bruter 8. Jävlar. Vad kan det vara nu då? Sista chansen? Men vad fan, då är den där ju. Oj, ruter 8 igen. Wow, Howdy gjorde det igen. Den här leken ska jag kolla. Ja, det är bara kolla. Får jag prova en gång till då? Varsågod, ja, kolla. Så, räcker det. Okej. Okay. Som ni alla vet, spelar Hoffa och jag High Stakes. Nu skriver vi vårt tak. Femtio. Jag vill ha fel på kortet. De är okej. Okay. De är okej. Ja. Oh, Big Daddy spelar nu. Så då. Okej. Tackar. Sitter alla bra? Tack så mycket. Mm. Alla sitter bra. Mm. Okej. Okay. Då kör vi. Och fan, det är högt i tak idag. Vi fattade inte hur pass blåsta vi redan var. Det gick alldeles för bra för att ens tänka sådana tankar. Men nu kan jag inte annat än erkänna att vi var nollor. Vi var omåkta, varvade, uppsnurrade. Det vi kände till om pokerbluffar var sånt vi lärde oss på långrösterna i plugget. Sånt som finns att läsa på varenda webbsajt om man söker på pokerscan. För Mohammed var vi en munsbit. Vi hade lika gärna kunnat prata högt med varandra. Till råga på allt så spelade han själv såklart schysst. Gentleman har rent. Vad får vi ett till? Vi gör med 5. Aj, aj, aj. 5. Säg en 3 till då. Synar. Shit, det är tungt. Okej. Fy fan. Grattis, Hoffa. Grattis. Vad känner du på sig med koning? Vad jag vill ha nu är ditt kontotrag. Med pengarna efter, mormor. Så jag ser att du inte har skojat om det där med pengarna, va? Jag hade inte en aning att jag just gjort något av det värsta man kan göra i den här världen. Så sätter jag över slantarna till dig. Vad Mohammed hade gjort var att han lät mig ta hem spelet. Vinna så mycket som möjligt. För kommer det sen fram att jag har fuskat, ja, då finns det en oskriven regel som säger att det jag har vunnit måste jag istället betala till de övriga. Annars. Jag kan fatta om det här verkar konstigt, men det är en bra grej. Jag vill att du kontaktar brorsan idag, Tommy. Ja. Och så vill jag... Lyssna nu. Har du papper och penna? Ja, vänta. Ja, nu är det. Okej? Okay. Okej. Okay. Jag skulle behöva ett kort lån bara. Se åt Tommy att sätta in 200 000 på mitt personkonto idag. 200 000 kronor. Lyssna nu. Man får tillbaka pengar. 200 000? Vänta nu. Vill du att jag ska ringa till honom och be han ge dig 200 000? Varför ringer du inte själv då? Jag menar, du får ringa din egen bror, eller? Jag har inte honom på listan, okej? Okay? Då måste jag ansöka om det numret. Ta en jävla tid. Gör det här för mig nu. Se åt han att det är jävligt viktigt. Han får igen pengarna inom 2 dagar. Är det något han fan inte kan hosta så är det att hjälpa folk med pengar. Lyssna nu, du tecknar mitt konto. Så övermorgon kan du föra över pengarna till honom igen. Fattar du? De ska bara skylta där. Jaha, ja. Vad är det här för något så fan? Fråga inte en massa nu. Gör bara det här, okej? Okay? Och sen senare i veckan kommer det komma in typ 50 000 på kontot. Då vill jag att du tar ut de pengarna. Och så lägger du dem i... Ja, men vänta här nu, vänta. 50 000 kronor i slutet av veckan. Lägg dem i ett kuvert, skicka... Ja, men jag vill veta vad det här är för någonting innan jag kan lova något. Och igår så ringde det någon här och frågade om din gamla mormor helt plötsligt. Vem ringde?
Vadå? Jag vet inte, det var någon från fängelset som ringde och frågade om din mormor. Vem är det? Emilio. Mohammed vill prata med mig. Gott hit, jag gör. Så ser det ut på mitt konto. Kan jag glömma allt jobb? Ja. Men hinner du nu, tror jag? Jag vet inte. Max, skynda dig och kom in nu. Men du, vad heter det? När kan du flytta in igen då? Ja, nu har hon äntligen städat ur så att jag kanske sover där i natt. Okej. Max, vill du inte träffa pappa eller vad är det? Är det bara du och jag som ska åka? Ja, det är det. Om vi hinner med tåget så. Lina är sjuk så att hon stannar hemma med honom och lillan. Måste vi åka tåg? Ja, om vi hinner. Så jag har inte åt dig att inte sticka iväg någonstans, sa jag inte det va? Och ändå så bara försvinner du så där. Jag orkar inte åka tåg och gå hela den här vägen. Ja, men Max, lägg av nu. Vi ska träffa pappa, okej? Okay? Jag orkar inte i alla fall. Vi kan väl ta bil. Vad sa du? Vi kan väl åka bil. Ja, men bilen är trasig och du vet det, gubben. Nu är det kört. Kolla när du strular till det här så vi missar alltihop. Vad glad pappa ska bli, va? Jag kan inte träffa pappa. Ja, men jag har ju sagt att vi har missat tåget nu. Mamma, vi måste ju åka. Mamma. Ja, jag måste få tänka, okej? Okay? Vadå? Tror du att jag är en jävla åsna? Tror du det? Nej. Bra. Den där jävla kronan som vi är skyldiga dig ska du betala till oss istället. Har du förstått? Ja. Alltihop. Det är lindrigt. Det är kompispriser. Jag fattar. Jag har sett den här. Ha? Men titta då för helvete. Ja. Det finns minst en snubbe med den likadan på vilket ställe du än kommer till. Fattar du? Ja. Fattar, okej. Okay. Jag hade mitt konto om en vecka. Ja, tack. Det är verkligen jättesnällt. Alltså. Vi hade ju tänkt ta pendeln, jag och Max. Men ja, nej, den är trasig. Ja, igen. Okej, tack. Han kör oss. Ja, vad schysst. Ja, också. Så du får som du vill nu, Max. Men nu lyssna på mig. Du ska inte säga till pappa att det är Patrik som kör oss. Förstår du? Varför inte? Det är för att jag säger det. Okej. Är vi vänner nu då? Mm. Kom, Lina. Jag ska visa en sak. Vadå? Fattar att han är rätt intresserad av dig, va? Ja. Vadå? Har du inte märkt det? Ja, han har varit rätt bra att ha, ska jag. Ja, det vill han nog att du ska tycka också. Alltså, det är absolut inget sånt. Jag tror han vet det också. Då får han vara intresserad om han vill skita. Det gör det inte. Det gör jag ju. Jag fixar stolarna. Jag lovar, okej? Okay? Okej, okay, det blir bra. Vända dig, Spiro. Tjena, grabbar. Hur är det? Här är det inget. Och det var då jag kom på hur man kunde komma härifrån. Hur man kunde slippa och bli inräknad på tvätteriet. Om det var som Stefan en gång sa att Mohammed betalade av Lars, så hade jag det som en ask. Ni hade tre barn, eller? Hur många har du? Två. Riktiga busungar. Han var skumplit. Hans gard var ett såll. Hans liv var på randen till helvetet så vitt jag kunde fatta. Allt man behövde göra var att putta honom lite närmare kanten. Och han skulle definitivt förvandlas till slime. Hej! Håll upp med henne, Max. Vi leker! Hjälp, mamma! Hjälp! Aj, mamma! Det gjorde ju ont det där. Och kom en bebisvampyr också. Hon tog mitt hjärta. Du ville ringa privat, hörde jag. Ja, just det. Jag behöver grejerna imorgon.
Hela paketet eller bara kontantkortet? Nej, det är hela paketet. Laddare och telefon, kort. Imorgon. Får pengarna med dig då? Okej, vad handlar det om? Jag måste ha andra grejer här imorgon. Vi ser vad jag kan göra. De kommer att släcka oss, det är ingen snack. En vecka. Det är inte klart att du gått på en stor fet grej, va? Du har gjort det. Jag har inte sagt ett skit, inte ett skit. Men han tar ett jävla skott på att du fuskat och då lägger du dig. Då är det bevisat. Men vad fan? Jag skulle sagt till dig att om vi vinner stort så får du vara beredd på såna grejer. Vad fan, Petter? Titta på dig själv! Titta på dig själv! Alltså, jag gav henne en glidning av förlusten och så... Snälla Petter, vakna. Om en vecka är vi döda. Nej. Tro mig, tro mig. Vi ber att få bli förflyttade, fattar du? Fattar du? Jag tror inte ens de gillar att göra det, vet du. Jag måste. Jo, jag är ett jävla skitgör som vad måste göra, annars förlorar de hela sin jävla trovärdighet. Och nu langar upp 50 000 förstås. Vänta, ta det lugnt nu. Jag vet hur vi ska komma härifrån. Tack för skjutsen då. Kolla, jag får den på krita. Den kommer imorgon. Någon kommer att öppna den där dörren till lastkajen istället för att ge bögen en Nokia-kartong. Och vem släpper in oss i förrådet, menar du? Okej. Nu är klockan 5:00 besök. Han. Tjena, grabbar. Jag vill att du kommer till mig efter låsning. En grej som inte går att ta så här. Besök betyder sabbat. Eldupphör. Det var en grej man aldrig någonsin fick tjafsa med. Innan man träffar familjen så ville man känna sig kanske inte som något helgon, men bara som en aning lite bättre människa än igår. Du ser så sur ut. Tycker du inte det är cool? Ta det ett tag att vänja sig. Vad tycker du då, Maxen? Jättecool. Ja. Okay. Vet inte för ni vet vad en torped är. Det var någon gång i förra veckan de skulle märka en ny kille som de hade hört vad ljud det var. Min farmor dog i Auschwitz, så jag skyddade honom och nu kom straffet, skulle man kunna säga. Men jag vet att... Jag vet att han tänker slå ihjäl mig. Jag är dömd till döden för skyddande av fienden. Den som utför det får 20 000 spänn av det som vi kallar för organisationen. Jag är så liten. Jag är så rädd. Jag vill inte dö. Jag vet inte, det här kanske låter konstigt, jag vet inte, men jag tror, eller jag vet att jag kommer att återvända till er därifrån. Och jag har bara en önskan innan jag lämnar den här kroppen. Och ni är de enda jag har. Jag skulle vilja... Jag skulle vilja älska mig bägge två innan jag avrättas. Jag vet ju inte hur ni ser på sex eller vad ni har för jävla grejer emot. Om ni har det.
Jag lämnar snart mitt kött och jag... Jag har aldrig fått någon kärlek här i livet, så att... Förlåt. Det var inte så farligt. Han hade med sig det där Gameboy-spelet hem från skolan. Du, alla ser det som att han lånade det bara, okej? Okay? Jag tog det för att jag inte hade ett sånt. Ja, man får inte ta saker, Max. Man får inte, fattar du det? Du har gjort det. Ja, jag sitter ju här i fängelse för det. Du ser ju det. Jag vill också sitta i fängelset. Nej, Max, det vill du inte. Jo. Nej, det vill du inte. Jo, med dig. Du kanske kommer härifrån lite tidigare. Kanske rätt mycket tidigare. Ja då? Vadå, har det hänt något? Ah, nej, inte direkt. Vad menar du då? Glöm det. När? Pappa skojar lite bara. Det var inte så jävla kul kanske. Nej, sorry. 5 minuter då. Vad fint att se dig. Detsamma. Du, pappa och mamma ska bra. Okej. Ja, bra. Kom då, gubben, så går vi till bilen. Bilen, vadå? Funkar den nu? Va? Funkar bilen igen? Det är Patriks bil. Patrik? Nej, Patriks bil. Patrik skjutsade inte oss. Han skjutsade hit oss bara. Vi skulle aldrig hunnit annars, så det var jag som ringde till honom. Vad fan gör du, Hoffa? Men lägg av, herregud! Det är sant, Hoffa. Lägg av nu! Du... Vi lekte bara, okej? Okay? Vi lekte vampyrer faktiskt. Lekte vampyrer. Hoffa. Mamma sagt åt dig att säga sådär. Men lägg av nu! Är det mamma som har sagt åt dig att säga sådär? Sluta då, Hoffa! Har hon sagt åt dig att säga sådär? Ja, jag sa till honom att han skulle säga som det var om du undrade. Att han skulle säga sanningen. Fy fan, vad då? Men vad fan tror du att det är då? Kom igen nu, Hoffa. Säg vad du tror att det är. Säg. Men för fan, helt jävla uppenbart vad det är för något. Patrik, eller? Varför sminkar du det där sugmärket? Varför sitter han i bilen och väntar? Gör inte så här nu. Du, snälla, jag... Fan, vad håller du på med? Du, gör inte så här nu. Dra. Men gå nu, för fan! Dra! Gå nu! Hej då. Hej då. Händer det någonting idag eller? Nej. Pappa blev arg för jag gjorde sådana där blodmärken på mamma. Nej, men så var det inte, Max. Hur var det då? Såg han det och så blev han arg på dig. Men vi pratar inte mer om det nu, Max, okej? Okay? Okej. Med fiskarna då, Maxen? De har fått barn. Barn, är det sant? Hej. Hej. Assor. Ja, vad kul. Tack för kusserna. Hur är det med henne? Det är bra, hon håller på att öva kullerbyttar. Jag tänkte packa ihop lite grejer och så sover jag i ståndet. Okej. Men vad fan, plocka ihop så mycket grejer du kan nu så kan jag köra in dig och grejerna. Är det säkert? Absolut. Fan vad schysst, men då bjuder jag dig på en öl sen. Visst. Bara det att göra att pappamånare är ingen garanti att pappan också tar ut.
Men är det så här kvinnor väljer om karriär? Hear your wife's secret confession. Every night, well, 3-4 nights a week when you think I'm ready to take this. Slå ner. Först och främst, vad är det du vill ha av mig? Om vi börjar där så kan vi se om... Jag vet att du tar pengar av Mohammad. Han polare till mig och hans syrra som jobbar på tv. På någon sån här striptease eller något. Det enda jag behöver göra är ge dem en liten ledtråd så kommer de gå igång som jävla åkersorkar på den där bankkris som har gjorts från den anstalten. De är mäktiga journalister, vet du. Kohandlar med polismyndigheten och allting. En sån här grej är guld värd för deras karriär. Så vill de ha information så kommer de att få det, så enkelt är det. Aldrig. Fan Lasse, du kommer sitta på kåken du med. Vad är det du tror att du vet egentligen? Tror du inte vi anställda här har såna virrpannor som du efter oss hela dagarna försöker sätta dit oss för det ena eller andra, va? Jag tror att det är så här. Jag tror att jag och alla andra i det här landet snart kommer få veta mycket, mycket mer om dig, din familj, dina barn, din sjuka fru, mutorna, vad fan du har gjort av pengarna. Det ska ju vara lite såpa över allting nu för din, är det inte så? Plötsligt vill alla berätta, vet du. Mohammad får komma på tv. Du har ju ingenting att komma med. De kan gärna kolla mina bankkonton, det gör ingenting. Jag har det där kontonumret ni använder. Mohammad gick på dass, lämnade boken i kortrummet. Det är frugans konto, eller? Och jag kan sätta igång allt det här. Det är rätt häftigt. Det är demokrati, det är det, ta mig fan. Om jag inte vill det då? Om jag... Okej, du säger det du. Vänta lite, jag måste tänka. Jag behöver inte, för jag har redan tänkt, vet du. Imorgon på tvätteriet så vill jag att du inte räknar in mig och Petter. Okej? Okay? Så vill jag att du ställer upp dörren till städförrådet. Om någon av plitarna eller någon annan skulle fråga vart fan vi är, så vill jag att du säger att Petter är psykologen och jag är hos syster. Inte räkna in oss, ställa upp dörren till städförrådet, ta ansvar för att ingen jävel saknar oss. Men om ni inte inräknar det, hur fan ska ni kunna vara syster då? Du får väl hitta på något. Vad ska ni göra där? Affärer. Ingenting som du kommer få någon skit för i alla fall, det lovar jag. Vi var i fri en halvtimme efter uträkning. Vi sköter det snyggt och du sköter det snyggt, så det är bra så. Du vet att jag kommer hämta dig sen, va? Det vet du, så att det inte... Visst. Visst, ge oss en halvtimme bara. Mm. Och en sak till. Ordna så att inte Närke kommer dit, okej? Okay? Ja, ja. Annars släpper jag den här skiten över dig. Jag löser det. Bra, Lasse, man. Det kunde lika gärna varit hans brorsas konto. Eller någon kompis. Men vissa snubbar läser man med magen. Ett litet lätt illamående och man vet att man träffar skrevet. Det skulle rassla på Mohammads konto. 2 dagar till straffet, vad det nu kunde bestå av.
vad det är, det kan jag inte avgöra. Narkotika. Var hittade du den så? En Nutrilett-kartong. En kartong Nutrilett. Bantningsmedel, ja. Lennart Jalowski. En specialare till er. Vad fan är det nu? Ni ser luftprången under maskinen här. Ja. Torka av. Mohammad Aladir på av. Ingen mer. Bra. Ja, dammsugan svit för helvete. Nu! Två gossar tog jag iväg nyss. Här du ser Lena Fjanovski. Så de kommer nog att kalla till avdelningen samman. Men du får hålla det här. För att... Ja, jag menar om de kallar tillbaka hit. Ja, det är lugnt. Okej. Okay. Grabbar, kan ni komma med här med grejerna? Med nu. Ta in grejerna här bara så. Nu är det grejer på gång. Det gjorde ett stort narkotika på Slavnus. Mohammad, kom med. Tja, vad sa du? Var är han Lennart då? Ingen aning. Har man varit här? Han skulle städa eller något. Städa? Han är hos syster. Du jobbar på lite nu kanske istället för att stå och snacka. Det är väl jag som städar, eller? Nej, inte idag, ser du. Idag är det annorlunda. Idag ska du härifrån med alla andra. Fattar du? Du, jag gör det varje dag. Det blir slut på det. Käfta nu och fatta vad jag säger. Du ska ut med de andra. Ett tjafs till och du inte önskar det. Jag ställde en kasse brännvin i min bil. Fan, pengarna ligger i skåpet. Då får jag väl ta tillbaka skosakerna. Men jag kan inte bara dra iväg här nu. Jag slutar strax. Det är lugnt. Det löser sig. Så att din cell ska genomsökas en gång i veckan. Det är någonting som du har gått med på, eller så var det bunkerinternering. Kanske du minns, va? Ja, då har ju det här bevisningen inte skett. De beslag som vi har gjort i din cell, det är ingenting man samlar på sig på en vecka, Mohammed. Jag vet ingenting. Är det mitt fängelse det här, eller? Och det kan man ju fråga sig när rutinerna brister på det här. Du har att se fram emot. Det är säkerhetsavdelningen där. Låser man inte bara in det så där plockar man vingarna av det också. Titta här. Titta. Din cell har varit genomsökt varenda måndag. Du är undertecknat och klar. Av Lars Bäcklund. Tjingling. De har inte kommit, va? Nej. Lennart Jalowski. Nej. Du har tänkt... Vad är anledningen, undrar jag? Anledningen till? Att jag inte får städa idag. Men det har jag redan sagt. Vad sa jag om att börja tjafsa om det här nu? Jag vill ha en förklaring. Förklaringen är att jag säger så. Okej? Okay? Fattar du det? Hä? Du din efterblivna jävla idiotjävel! Gå härifrån.
Ja, så här har vi det. Jaha. Jaha, Lars Bäcklund. Ja, just det. Vill du vara så vänlig att följa med mig ett tag? Varför det? Ja, det är bara en liten grej, så det är ingen fara. Kan du ta uträkningen sen, eller? Ja. Men ja. Du, kan man inte ta det här efter uträkningen, den här grejen? Nix. Följ med nu. Han ska inte städa här efter idag. Är det uppfattat? Visst. Mina nycklar till städförrådet, tack. Beslut på det sen förra året. Asså? Ja, du kan ju ringa vaktchefen och höra. Kolla här då. Tejp. Mejselhammare. Okej. Hur länge har varit här, tror du? Jag vet inte. Sören! Sören! Är det här kortet du? Kom igen nu, fan. Är det här kortet ut? Hörde du vad han sa? Ha? Är det kortet ut? Ha? Okej, nycklarna. Nycklarna, för fan. Nycklarna? Hör du vad han säger? Sitter de i, eller? Okej, då kör vi. Men vad fan? Okej, ta det lugnt. Lugn. Okej. Tjena. En avskullen har från Ara såg de här morsan. Varför står det? De kallar till avdelningen. Ja, det är en Larsson. Men kallar till avdelningen från vad då? Terapi och sjuksyster, tror jag. Syrran är inte här då. Vill du med, eller? Går det mer än 10 minuter så kommer han in hit, vakten. Bilen kör inte förrän alla är uträknade, fattar ni? Jag kan ju bara skrika om jag vill. Okej. Du skulle göra oss en jävligt stor tjänst om du höll käften och hjälpte oss nu. Okej. Du skulle aldrig glömma det. Aldrig, fattar du? Aldrig. Ni skulle gjort det ni med. Vissa saker gör man bara. Det sker inga stora överläggningar i hjärnan direkt. Värre än så här blir det inte, är det enda man tänker. Sen försöker man göra det bra förstås. Så bra man kan. Och du gör det bra för mig. Så att det snart ska vara över. Ska det nog bli bra för dig också, ska du se. Men kan du lita på? Gjorde jag det illa? Oh, Gud. Jag lovar dig. Om inte du håller det här ska jag personligen se till att du släcks. Och jag betalar bra. Fattar du? Lycka till, pojkar. Du, ska lastbilen stå där? Ja,
sluta tjafsa och säg som det är nu. Ja? Ja, det var bara en grej jag skulle vilja höra med Larsson. Ja, det får vänta. Fan, vilken tid han tog på sig. Om du blir en försvarare så kanske du förstår vilka signaler det ger oss. Ja, men du kan väl för fan visa lite ryggraden. Spotta ur det vad du har sysslat med. Av omtanke om oss som inte annat. Okej, ner nu. Kan du öppna den bak? Ja, ja, visst. Fan ändå. Är det okej okay, eller? Ja, det är okej. Okay. Okej. Har du tagit koden? Ja, visst. Be att få ett nytt kort, hur? Okej. Tack. Du? Från Hasse. Okej, tack. Hälsa. Ja, okej. Tack. Jag har sagt mitt. Nej, men vad fan? Ja, ursäkta. Men det ser ut som vi har två fångar på A som saknas. Fan. Torsk om en halvtimme så var det värt det. Det var absolut värt besvär.